Så, jag tror att vi börjar det här seminariet. Välkomna hit allesammans. Roligt att ni har hittat hit. Till Tidens första seminarium under Almedalsveckan. Tiden är en tankesmedja och en tidning. Tidningen ser ut så här. Den finns där uppe om ni vill ta ett ex. Det här är det alldeles nyutkomna numret som handlar om den nya ojämlikheten, Sverige och globalt. Vi publicerar då tidningen inom ramen för vår verksamhet och vi publicerar ett antal rapporter. Och när vi satte oss ner här för något halvår sedan och skulle planera verksamheten för 2014 så konstaterade vi att en rapport som vi verkligen skulle vilja göra, det är en rapport som handlar om det nya, vad man skulle kunna kalla för det nya välfärdsindustriella komplexet. En av de riktigt stora förändringarna i Sverige under de sista 8 åren har ju varit att välfärden har blivit marknadsutsatt. Välfärden har blivit en marknad, vilket det inte var förut. Och det är ett faktum som är noga utrett på en massa olika sammanhang. Men vi ville titta på, finns det en risk för att det har uppstått ett välfärdsindustriellt komplex? Eisenhower tror jag det var som myntade begreppet militärindustriellt komplex en gång i tiden, som då var en beskrivning av ett system där politik, militärindustri, lobbygrupper, organisationer vävdes samman på en massa olika sätt, både ekonomiskt och personellt. Och man bröt den här gränsen i det militärindustriella komplexet mellan beslutsfattare, utförare och privata aktörer. Och Eisenhower upplevde detta som ett problem som gjorde att det var väldigt svårt att faktiskt göra några förändringar i den amerikanska försvarspolitiken. Vi ville titta på, finns det kopplingar inom det här nya välfärdssystemet mellan politik, privat sektor, lobbyorganisationer och andra som skulle kunna motivera att man talar om att det har uppstått ett välfärdsindustriellt komplex i Sverige. Och för detta så kontaktade vi Sten Svensson som under många år var chefredaktör på Lärarnas tidning och som i den funktionen granskade den här utvecklingen inom skolans område. Så bad vi honom bredda detta till även andra delar av välfärdssektorn. Innan jag ger dig ordet, Sten, för att inleda och berätta lite om rapporten så ska jag också påpeka att vi har 2 seminarier till i Almedalen. Vi har 1 seminarium imorgon i regi av Tiden som heter Bygg välfärd med samverkan. Det är på Hamnplan 5 klockan 14.15 till 15.15. Det handlar om behovet av samverkan lokalt för att öka möjligheterna till introduktion på arbetsmarknaden, rehabilitering och andra saker. Sen har vi ett seminarium på onsdag klockan 16.45 till 16.45, också på Hamnplan där nere, som handlar om hur påverkar högerextremismens framgångar EU och Europa. Det är en utvärdering av vad som hände i EU-valet. Vi pratade mycket i EU-valet om att den stora risken var högerextremismens framgångar. Så nu ska vi fundera över hur gick det och vad betyder det. Detta om detta. Jag ska också säga att det här seminariet kommer att streamas på nätet, sändas ut live. Och det finns en länk från vår hemsida dit och det kommer också att läggas ut där senare. Det är Region Västerbotten som håller med lokalen som vi hyr av och det är de som också ordnar med detta. Så man kan också gå in via Region Västerbottens hemsida för att se detta nu och senare. Vad ska jag säga mer? Jo, jag ska också säga att vill ni twittra från seminariet så är det jättebra, jätteroligt. Använd gärna hashtaggen då, antingen hashtag tiden eller hashtaggen välfärdsoligarkerna. Som jag tror att vi därmed sjösätter. Jag tror att den kommer leva vidare en del under de kommande veckorna och månaderna. Sen kommer Somar Al-Nahar vara med idag. Och från Aftonbladets ledarredaktion. Gotlänning från början tror jag. Ja, dessutom. Som kommer att vara kommentator till detta. Och sen kommer vi ta en allmän diskussion med er i publiken. Därmed ger jag ordet till Sten. Varsågod. Tack så mycket. Sten Svensson heter jag och som Jesper sa har jag jobbat med de här frågorna vad gäller skola under många år och trodde att jag hade en ganska bra bild, att jag kände till det här läget ganska hyfsat. Men när jag började jobba med det och liksom såg de samband och hur tätt de här personsambanden var så blev jag ganska överraskad. Så att jag hade inte den bilden klar för mig trots att jag trodde att jag hade en tydlig och bra bild.
Det här är en sammanställning, inga nyheter i detta, utan allt har varit publicerat tidigare på olika sätt i tidningar, i radio, tv, i böcker. Så att jag har sammanställt senaste 20 årens händelser inom den här branschen, om vi kallar det så. Bakgrunden är precis den som Jesper sa, att det var under 90-talet så fattade regeringen Bildt en rad beslut som innebär att välfärdsverksamheter privatiserades från förskola, grundskola, gymnasieskola, vård och omsorg. I och med de besluten så öppnade man också för företagen. Det blev alltså aktiebolag som kunde driva välfärdsverksamhet. Och i och med att företagen kom in så blev det också möjligt för personer att driva bolag, starta bolag och bygga upp stora företag inom de här verksamheterna. Och därmed menar jag att regeringen Bildt gav förutsättningarna för ett svenskt oligarksystem att växa fram. Och det finns ju ingen definition, ingen exakt, att man kan säga exakt så här är det. Men de som jag skildrar i den här rapporten, för det första så är det den grupp politiker som fattade besluten. De är ju egentligen inte definitionsmässigt oligarker, men de är ju ansvariga för att det blev. Så därför är de viktiga, tycker jag. Och några av dem har också skaffat sig företag, alltså var med och fattade besluten och sen gått över och byggt upp företag inom de här områdena. Sen finns det en grupp som var med och arbetade fram regelverket. Man måste ha skolan till exempel, som var med och jobbade fram hur friskolesystemet skulle läggas upp, hur skolpengssystemet skulle fungera, att aktiebolagen kom in, alltså som gjorde hela regelverket och som sen gick över och startade företag eller drev företag som chefer. En tredje grupp, det är de som blev utsedda av politikerna här, främst i Stockholmsområdet. De jobbade som chefer, fick de ett erbjudande av politikerna att de skulle få ta över en verksamhet. Serafen är väl det mest kända i den vägen. Chefsläkaren där blev erbjuden att ta över verksamheten till en mycket låg kostnad. Han är ju själv då inte ansvarig för att hitta på det här, men han råkade vara chef för den verksamheten som politikerna privatiserade. Och sådana finns det ganska många, särskilt här i Stockholmsregionen. Sen den fjärde gruppen som jag har med här, det är de som råkade vara på rätt ställe, som jobbade kanske i ett företag som privatiserade som chef eller någonting och som såg de extremt goda förutsättningar som gavs i de här politiska besluten och som sen tog de chanserna. Jag sa att några av besluten var olagliga och det gäller de beslut som tog i Stockholms läns landsting om Serafen med flera av de här vårdcentralerna. Man gick inte ut med anbudsförfarande. Man gav ett riktat stöd till enskilda personer. Alltså man mer eller mindre skänkte bort pengar, offentliga medel till privatpersoner. Priserna var på tok för låga. Inte i närheten av om de skulle köpt ett företag av den här, med den här verksamheten, så låg priserna fullständigt långt under det. Och sen i några fall så har man knoppat av skolor också. Och det är inte kommunerna som har beslutande rätt om det, utan det är staten. Så där bröt man även mot skollagen i de fallen. Och sist så blev man också fällda för skattebrott. Ger man pengar till anställda på det här sättet så är det att betrakta som en beskattningsbar inkomst. Så de har blivit fällda för det. Så att det har skett en rad fällningar i Stockholms läns landsting, Stockholms kommun, Täby, Upplands Väsby, för brott mot olika lagstiftningar, kommunallagen, lagen om offentlig upphandling, skollagen. Så att det är det jag menar med att det har skett på ett icke-korrekt sätt. Vad var det som hände efter de här besluten var fattade? Jo, man sa då att det skulle gynna personalkooperativ och stiftelser, ideella organisationer, de skulle få en chans nu här. De hade inte kunnat verka tillräckligt mycket förut. Men det som hände mycket snabbt, det var ju att det var företagen som tog över. Aktiebolagen tog över den här branschen. Och mycket snabbt, på några få år, byggdes det upp jättestora koncerner. Alltså en snabbhet i utvecklingen som om det hade varit en annan bransch. Finns inte en liknelse till så snabbt gick det. Och det visar ju bara hur extremt förmånliga systemen var. Så att bara på några få år så fick vi alltså stora koncerner
och som sen köptes upp av riskkapitalbolag. Många av de här, det vet ni också, har ju betalat väldigt lite i skatt eller nästan ingenting i skatt. Särskilt i riskkapitalbolagen så finns det här systemet med räntesnurror där man lånar till sig själv till höga räntor för att få bort vinsterna. Det som var sen, att som jag blev överraskad, att den personkretsen där allt det här har hänt, den var så pass liten och koncentrerad till Stockholmsregionen kan man säga. Att det har skett inom en ganska begränsad personkrets. Och det är de borgerliga partierna, främst Folkpartiet och Moderaterna, som har varit ledande i den här processen. Och som jag sa, i Stockholmsregionen då. Moderaternas ungdomsförbund, studentförbund och de centrala ledningarna, det är där som initiativen till det här har tagits. Och i flera fall sen har många av de personerna som har varit med och tagit initiativ också startat olika företag och byggt upp företag. Folkpartiet är det parti som jag menar har huvudansvaret för privatiseringen av förskolan. Det började på 80-talet. Då var det SAF, dåvarande arbetsgivarföreningen, startade ett företag som heter M-gruppen. De rekryterade konsekvent ledande folkpartister, för att då hade det varit regeringsskift i början på 80-talet här. De rekryterade Peter Örn, Lars Leijonborg och Lotta Edholm, kända politiker. Och de rekryterade också Bert Levin och Thomas Berglund. Och de fick uppgiften att försöka finna vägar att privatisera välfärdsverksamheten. Bert Levin, han hade varit statssekreterare i den borgerliga regeringen då. Och Thomas Berglund, han hade varit talskrivare åt Ola Ullsten. De kom på att man skulle starta med förskolan. Och det är det som sedan blev Pysslingen. De såg till att de knöt förskoleexperter till sig, folk som hade högt anseende inom förskolan. De såg till att verksamheten gick med överskott. De såg till att de hade hög kvalitet på verksamheten. Och på så sätt så fungerade Pysslingen som en dörröppnare eller en vägröjare för privatiseringen av de mjuka sektorerna inom välfärden. De lyckades driva detta lite bättre och lite billigare än vad kommunerna gjorde. Och när sen regeringen Bildt tillträdde 1991 och Bengt Westerberg blev minister med ansvarig för förskolan, så togs besluten där då aktiebolagen släpptes in och fick driva det här helt fritt. Under 80-talet så fanns det ju en lag som några kommer ihåg kanske, Lex Pysslingen, där man från socialdemokratiskt håll försökte stoppa utvecklingen. Men man hittade vägar att gå förbi den lagstiftningen. Och sen blev det alltså fritt fram i början på 90-talet. Om Folkpartiet har ansvaret för förskolan så är det Moderaterna som har ansvaret för grundskolan, gymnasieskolan. De tog de besluten om skolpeng, om fristående skolor. Och de som jobbade där under Carl Bildt, och det var Beatrice Ask och Per Unckel. Och på departementet så hade de också Anders Hultin och Odd Eiken. Båda de två har sen gått över till friskolebranschen. Anders Hultin var med och startade Friskolornas riksförbund och sen blev han chef för Kunskapsskolan. Och senare blev han chef för JB som sen gick i konkurs, som ni vet. Och Deiken har jobbat som chef på ett av de här skolföretagen också, Kunskapsskolan. Idag är Anders Hultin chef över Fria läroverken. Det är de bästa ur JB-konkursen som han plockar ut och har nu som ett eget bolag. Så han är en av de mest typiska oligarkerna. Han satt på en central nyckelposition. Han skapade regelsystemet. Han gick över och jobbade för friskolorna. Har skapat en förmögenhet på det här. På regelverk som han själv har konstruerat. En av inspiratörerna också i skolpolitiken har varit Peje Emilsson. Han som äger PR-företaget Kreab. Ett företag som har haft mycket uppdrag för SAF och Moderaterna. Han och Carl Bildt har en gemensam bakgrund i Moderata studentförbundet på 70-talet. Och Carl Bildt har även varit styrelseledamot i CREA i början på 2000-talet. Där. Ett tag när han inte var politiker, Carl Bildt då.
Och sen när Per Emilsson startade Kunskapsskolan så rekryterade han både Per Unckel, Anders Hultin och Deiken till centrala poster där. Ytterligare en viktig pusselbit i detta, det är investmentbolaget Bure. Ni vet, löntagarfonderna avskaffades av den borgerliga regeringen då. Och de pengarna fördelades ut på massa olika stiftelser med forskningsuppdrag och lite olika. Men bland annat så startade man två företag, Atle och Bure. Bure fick uppgiften att köpa upp och privatisera offentlig verksamhet. Och de köpte ett stort antal företag inom vårdsektorn främst, men också inom skolan. Så Bure är då med de gamla löntagarfondspengarna de som har skapat de stora koncernerna som vi ser idag, till exempel Academedia som är den största koncernen inom skolans område. Och Capio som är ett mycket stort vårdföretag, äger bland annat Sankt Görans sjukhus. De personerna som sedan arbetar i ledningen för Bure, de har sedan gått vidare i karriären och fått viktiga poster och ledningsfunktioner i de här privatiserade företagen och byggt upp egna förmögenheter. Allihop dem. De är ett exempel på personer som råkade vara på rätt plats och som kunde utnyttja det här oerhört positiva regelverket som byggdes upp. Ytterligare en person som jag ska peka på, det är Hans Bergström på Dagens Nyheter. Han var chefredaktör från mitten på 90-talet till 2003 tror jag det var. Han drev då på ledarplatsen en stenhård kampanj mot de kommunala skolorna. De var usla på alla sätt och vis. Det var ingen ordning och reda och kunskapsläget var katastrofalt och så vidare. Och samtidigt så hyllade han de fristående alternativen. Där fanns framtiden och möjligheterna, det var det enda rätta. Vad han inte sa, det var ju att hans hustru ägde internationella engelska skolan. En av de största skolkoncernerna idag. Att han satt så att säga på båda sidorna där, det framgick inte då. Det framgår idag för han har skrivit om det i en bok och berättat hur det gick till. Men han spelade, menar jag, en mycket viktig roll i opinionsbildningen när han svärtade ner den svenska skolan som då var mycket bra. Presterade lysande resultat i de internationella jämförande studierna som han hade då. Ja. Mycket kort ska jag bara summera detta då. Varför privatiserade man? Vad var motivet från de borgerliga att göra detta? Jo, man ville utveckla verksamheterna. Man ville skapa bättre kvalitet. Man ville spara pengar. Det var också en viktig punkt i det här. Effektivare resursanvändning. Och så såg man också valfriheten i sig som något väldigt positivt. Men man gjorde det utan utredningar, utan någon försöksverksamhet. Ingen forskning fanns som stödde att det skulle bli så här. Utan man hade liksom en religiös övertygelse om blir det bara konkurrens så blir allting mycket bättre. Det har ju inte blivit så som vi vet idag. Utan tvärtom i många områden. Skolan till exempel. En nedåtgående trend i skolan. Och enligt min uppfattning så bidrar privatiseringen till den. Det är inte långt ifrån hela förklaringen. Men det är en viktig pusselbit i skolans utveckling. För privatiseringen skapar en segregation. Den drar isär skolorna. Vi får skolor som får väldigt låga resultat. Och som tappar resurser och tappar elever. Så att det här är ett mycket effektivt sätt att driva fram en skolsegregation på. Och det bidrar till att resultaten går ner. Ja, då är det som jag tänkte nöja mig med. Okej, tack så mycket. Jag ska återkomma med några frågor själv sen, men jag ger först ordet till Sommar som får ge sina reflektioner på detta. Du har ju också varit verksam i Stockholms stad på olika sätt, så du kanske kan hitta en del kopplingar där. Ja, till att börja med ska jag säga hej och tack för att jag får vara här. Jag är uppväxt här på Ön, men har bott i Stockholm sedan 10 år tillbaka och arbetade ett kort tag också i stadshuset i Stockholm som politisk sekreterare där för Socialdemokraterna. Och där kunde man på nära håll se då hur man använde organisationen alltså från en borgerligt håll för att också
opinionsbilder. Och det har skett egentligen från regeringshåll till kommunnivå. Man använder till exempel myndigheternas maillista, logga, allting. Man tonar ner liksom det politiska och gör sig själv till en del av organisationen. Det har man kunnat se till exempel när man skickar ut pressmeddelande och så vidare. Det som jag tänkte på är att förr i tiden så fanns en tydligare uppdelning mellan det privata och det offentliga. Alltså mellan där politikerna agerade och där marknaden fick agera fritt. Men nu, det som har hänt på sistone är att istället för att påverka politiker så har man sett till att man blir en del av politiken. Och när man jobbar i verksamheter med liksom det politiska så är det ibland svårt att se var gränserna går. Jag ska också nämna ett annat exempel med Madeleine Sjöstedt som är kultur- och fastighetsborgarråd i Stockholm. Där anlitade man PR, alltså guldsgrupp, som skulle sammanställa en remissrunda. Alltså istället för att kulturförvaltningen skulle sammanställa en remissrunda så la man ut det på Gullers grupp. Problemet är bara att Madeleine Sjöstedts man jobbar på Gullers grupp. Men det här tycker man inte var ett problem, utan det här är helt öppet. Det här är liksom ingenting man döljer. Och det säger också någonting om vår utmaning. Vi är inte riktigt överens om problemen här. Och vad är då problemet? Jo, för det första, så är det som om man är överens om att demokrati är att alla ska ha möjlighet att påverka oavsett plånbok, så har vi ett problem här. För här blir det så att den som har mer pengar kan påverka och den som har mindre pengar kan inte påverka. Det är för det första. För det andra så urholkar det här förtroendet för den gemensamma, alltså att betala skatt. Varför ska jag betala skatt om jag inte vet vad mina pengar ska gå till? Varför ska jag betala skatt om de hamnar på eller skatteparadis? Och det är ett stort problem då för det gemensamma, men också för korruptionen. Bo Rothstein, som har forskat också kring korruption, han har sett att länder som har höga skatter, som tar ut höga skatter, har också generellt sett lägre korruption. Och vi är på väg bort ifrån liksom det här förtroendet för det gemensamma. Alltså att vi betalar skatt och de förvaltar våra pengar. Och de ska gå till det som de är avsända till. Nu vet vi inte riktigt vart pengarna tar vägen. Och det är klart att det är ett demokratiskt problem. Och det roliga är ju att hur det här har lanserats. Alltså, man sa ju till exempel så här, ja, men det är bara Nordkorea och Sverige kvar som inte har liksom en privat apoteksmarknad. Det är ett problem i sig, menar man, från höger håll. Och det där är ganska intressant. Alltså att man menar att liksom det privata ska ju öka liksom medborgarnas demokratiska utrymme. Medan man har sett de här äldreboenden som har privatiserats. Där har man ju inte kunnat välja. Alltså jag kommer ihåg ett fall i Stockholm. När dåvarande, om det var Karema eller Attendo, jag kommer inte ihåg, som köpte upp ett äldreboende. Och då var det faktiskt någon som hade flyttat sin mamma till det boendet för att slippa ett privat boende. Men då köpte, om det nu var Attendo eller Karema, upp det boendet. Och det där visar ju att, ja, men skulle det nu inte vara ett fritt val? Och nu valde man och sen så blev man förlorare i alla fall. Så därmed, valfrihet har ju lanserats som ett utökande av demokratin för medborgaren. Men det är inte riktigt det. Och då är frågan, varför har de lyckats då? Ja, politikerna på högersidan har ju använt, då skulle jag vilja säga, vänsterns akilleshäl. Och akilleshälen här var
att S och vänstern framförallt var systemförsvarare. Alltså när man sa så här, högern kunde säga något så enkelt som, jag vill inte alla köpa en Alvedon sent en kväll. Man har ont i huvudet och så har apoteket stängt. Det är jättebra att det går att köpa till exempel på Statoil. Och då kunde man använda liksom de argumenten för ett systemskifte. Man pratar aldrig om systemskifte. Man pratar om lilla människans rätt att få huvudvärkstablett sent på kvällen. Och då hamnar man i ett problem mellan systemförsvarare och system... som de framstår många gånger som systemkritiker. Är det här ett tecken på någonting, eller? Ja, det är möjligt. Men det gör inget. Det är lite någon... mysigt. Det är ändå så mörkt där ute. Ja, eller hur? Kan någon dra upp ljuset igen, tack. I alla fall så att vi syns här framme. Nej, men jag liksom, när jag läste rapporten tänkte jag väldigt mycket på den, liksom, den politiska opinionsbildningen som har skett de senaste 20-30 åren. Och det har ändrats hela tiden, argumenten. Mm. Varför man ska privatisera. För det första, dåvarande Svenskt Näringsliv, SAF. Man sa att alla skulle vinna. Alla skulle få lägre skatt. Eftersom de privata alternativen skulle göra det billigare, bättre och effektivare. Så. Det var liksom ett argument. Sen flyttades det. Det handlade om den åldrande befolkningen. Växande köttberg, som någon så sa. Och liksom det var hjälp. Det är så många äldre nu. Vi kommer inte ha råd med välfärden. Vi måste ha lösning. Vi måste släppa in liksom de här duktiga liksom privata alternativa entreprenörer som kommer att göra det billigare. Och sen kanske också det värsta, det är när man använder olika minoritetsgrupper till i sin argumentation. Till exempel, men det är jättebra med privata alternativ inom äldreomsorgen, för då kan olika språkgrupper välja det äldreboendet som skulle passa dem bäst. När det i själva verket är oftast väldigt många olika språkgrupper som jobbar inom äldreomsorgen idag. Så, liksom, man tittar liksom på arbetsgruppen, så finns det oftast olika språkgrupper och det går att påverka. Alltså, min morfar bodde faktiskt på ett äldreboende här i Visby. Och tillsammans jobbade vi med personalen så att han skulle få liksom en äldreomsorg som passade honom också. Och där fanns det faktiskt någon som pratade arabiska bland personalgruppen. Så det är liksom, så, men man använder i alla fall det argumentet liksom för den lilla människan. Det är hela tiden den lilla människans rätt. Det är aldrig liksom systemen. Just det. Och sen så även när det gäller skolan så har man pratat om lärarnas möjligheter att påverka. Istället för den här byråkratiska, tungrodda skolan. Återigen, den här enskilda liksom, människan som ska göra skillnad. Och jag tror att den opinionsbildningen har fått gehör. Också på grund av att det inte har funnits ett svar, riktigt en kritik mot det där. Men fram tills nu kanske. Är du klar? Mm. Okej. Okay. Tack så mycket. Jag ska ställa en fråga som kanske är till er båda. Ja, förlåt. Om man tittar på det, om man kliver ut en bit ifrån det och så här, granskar er kritik med kritiska ögon. Är det egentligen så konstigt att om man vill göra en förändring och liksom göra en sektor som tidigare varit i offentlig sektor till marknad, det är ju en så här politisk rimlig, men man kan diskutera så att säga, om den är bra eller dålig, men det är inget konstigt med den politiska ambitionen. Är det inte ofrånkomligt att detta sker då? Det som Sten beskriver i sin rapport här. Är det inte någonstans så att man kanske får ta den utvecklingen under några år för att det sen stramas upp och blir lite mer ordning i regelverken? Alla såna här förändringar är ju svåra någonstans. Ja, om jag ska börja så är det klart att du har en poäng där. Att ska man göra en sån här förändring så blir det ju
sådana här effekter av det. Så på så sätt har du rätt. Men man gjorde detta med överlumpning, som jag sa. Om jag tar skolan som är det område som jag kan bäst. Så man gjorde inga utredningar. Inom skolpolitiken var man då väldigt van vid att man satte sig ner och gjorde ordentliga utredningar. Man gjorde försöksverksamhet, man gjorde konsekvensanalyser och så vidare. Ingenting av det gjordes den här gången. På bara några månader jobbar man fram ett förslag och körde över. Man talade inte om heller vad förslagen innebar riktigt. Att aktiebolagen släpptes in i skolan, det framgick inte i propositionstexten till exempel. Så att enligt min uppfattning så gjorde man ett medvetet snabbt systemskifte här för att överlumpra. Folk skulle inte vara medvetna om vad som hände och framförallt inte fatta vilka konsekvenser det blev av det här. För det blev precis så som du säger. Man flyttar beslut från demokratiska valda församlingar till privata företag och till privata personer. Det är en väldig förlust av demokrati, det som har skett enligt min uppfattning. Så att det är mitt svar på det. Jag måste bara säga också, frågan är också, vad är syftet? Alltså förändring är en sak, man kan förändra åt olika håll liksom. Men vad är syftet? Är det att folk ska bli friskare? Är det att det ska bli billigare? Och det är det som har varit otydligt här. Och som Sten säger då, nu när vi har utvärderat från olika håll, eller man har utvärderat från olika håll, så har det visat sig att det verkligen har blivit billigare, effektivare eller bättre. Snarare har massa pengar försvunnit. Det var ju det som det inte skulle bli. Det skulle ju inte försvinna massa pengar. Så att vi måste gå tillbaka hela tiden till vad är syftet med det här? Och det är faktiskt våra pengar. Vi har rätt att ställa krav. Även funkar inte, då är det... Nej, alltså i andra länder finns det privata alternativ, men då betalar man utifrån sin egen plånbok. Liksom så. Men i Sverige har man valt en annan modell. Och ska vi behålla den här modellen, då måste syfte och mål vara tydligt. Mm. Och vi medborgare har rätt att säga nej, det här funkar inte. Vi vill göra på ett annat sätt. Mm. Jag ska också fylla det här med kvaliteten. Först sa man ju då att det här skulle bli mycket bättre. Släppte man in konkurrensen och privata företagsamheten i offentlig sektor så skulle kvaliteten höjas som en raket. Nu säger man inte det längre, för det går inte att säga det. Utan nu är försvarslinjen, det har i alla fall inte blivit sämre. Så att man har svängt i den frågan. Mm. Sverige har ju på ganska kort tid gått väldigt långt. Ja, det finns en bok av en amerikansk, numera avliden journalist som heter Molly Ivins, som beskriver en biografi av George Bush. Och hon beskriver hur någon gång efter 94, så när Bush är guvernör i Texas, så kommer den då avgångne statsministern Carl Bildt till Texas för att ge råd om hur man inför skolpeng till George Bush. Och hon konstaterar att Bush och hans rådgivare avfärdar förslaget. Det är att gå för långt. Det passar inte i så att säga, den amerikanska modellen. Och det passar uppenbarligen den svenska modellen. Då får man säga, och det är ett exempel av många på att vi har gått väldigt långt. Vi har nu mer en av de mest avreglerade välfärdssektorerna i Europa i alla fall. I världen. Ja, i världen. Hur kunde det gå så där? Varför har det gått att driva så snabbt så långt? Tack vare politikerna, alltså väldigt mycket. Därför att det är ju, vi väljer våra politiker och vi betalar skatt. Och har man då politiker som har den här relationen som vi kan läsa i den här rapporten, så är det är inte så konstigt. Det finns en idé och den har genomförts. Alltså det den gamla politiken om skolan, och jag tar det för att jag kan det. Det var att alla skolor ska vara bra skolor. Ingen skola ska vara dålig, utan alla föräldrar ska veta att skickar jag mitt barn till den skolan så får den en god undervisning av hög kvalitet. Det här systemet som sen kom på 90-talet, det är precis tvärtom. Det ska driva fram skillnader. Man gynnar de skolorna som får elever med en extra skolpeng. Man gynnar systemet, man dopar systemet med synnerliga generösa statsbidrag till de fristående skolorna. Det var därför vi fick en sån enorm snabb tillväxt, och främst inom gymnasieskolan där det varit extra förmånligt. Man undantog de här skolorna från i stort sett hela skollagen. De kommunala skolorna var tvungna att följa en massa detaljregler och sånt. De fristående skolorna slapp detta. Så att det här var inte
det stod inte tydligt i propositionerna. Folk var inte medvetna om det. Jag fattade inte, trots att jag borde ha begripit det på den tiden. Jag vet mängder av folk som jobbade på höga nivåer inom Skolsverige som inte fattade detta förrän långt senare. Så att man gjorde en medveten mörkläggning av systemskiftet. Och det är först nu som man ser konsekvenserna av detta. Mm. Okay. Det är dags att släppa in lite publikfrågor. Vi hade en där. Först har vi någon mikrofon. Bra. Där. Då kan vi... Kanske hörs det... Ja, det behövs en mikrofon för utsändningen faktiskt. Så att... Och då får jag be att alla som nu får ordet och får mikrofonen inte håller jättelånga anföranden själva utan ställer frågor. Peter Persson, socialdemokrats riksdagsledamot. Jag vill påstå att privatiseringen och berikandet som ni redovisar är upprörande. Mm. Men jag säger att det här är bara en del av en strategi. Del 1 var valfriheten, den förmenta. Del 2, privatiseringen som skapar en marknad. Steg 3 är det stora, nämligen att vi ska använda vår egen ekonomi för att förmera kvaliteten. Alltså, nu har man skapat förutsättningen för en ren marknadsekonomi och du kan fortsätta sänka skatterna och de som kan betala för en bättre verksamhet. Och jag tror det är väldigt viktigt att presentera helheten i strategin, inte bara en del. Det är min fråga. Mm. Eller påstående. Ja, ja. Ja, och eftersom jag tänkte vara en fråga så tänker jag skicka vidare till nästa. Men ni kan plocka upp den här, så här tesen att det finns fler led i strategin när ni kommenterar det sen. Ja, jag heter Ingrid Eneheim och kommer från Nätverket för gemensam välfärd. Och jag är aktiv i Stockholm. Och då är min fråga då, de här personerna som du främst beskriver har skrivit om, som har tillskansat sig förmögenheter, det vill säga av skattemedel. Det är ju inte deras egna pengar utan det är våra skattemedel som ändå är öronmärkta för vissa verksamheter. Vad har sedan hänt då? Hur har det gått rent lagligt att återföra de här till verksamheten? Mm. Okej. Okay. Vill ni plocka upp den frågan nu? Ja, mycket kort. Det har ju inte återförts utan det har ju hamnat i privata fickor. Det är de stora bolagen, de privatiserade välfärdskoncernerna i riskkapitalbolagen och hos privatpersoner. Där finns ju pengarna. Ja, de blev fäll. Du hänvisar till de fall där det har varit rättsprocesser. Det är ju inte i så många fall, men okej. Okay. Mm. Det är ett antal förvaltningsdomstolar som har fällt kommunerna för det hela. Att de har gått olika lagbrott, som jag sa i inledningen här. Och det har varit någon polisutredning också mot i Stockholms kommun mot hur det gick till där. Men den lades ner på grund av att man kunde inte finna att det var något brottsligt som hade skett i de frågorna. Så det har inte blivit några som helst följder, inga effekter av dem. Ja, man la ner det. Mm. Ja. Okej, då har vi en fråga här. Hej, Thomas Lindgren heter jag. Jag har en liten fråga. Ni började prata om att det här var att ni har utrett om det finns ett välfärdsindustriellt komplex och jämförde det med de militära industriella komplex som har funnits i USA. Så tänker jag, nu när ni har pratat så har ni nästan bara pratat om att man har skett en ideologisk förändring inom hur vi bedriver välfärd idag och att det är fel. Jag är lite nyfiken på att komma tillbaka. Tycker ni att det finns ett industriellt välfärdskomplex här? För det som nämndes var 1-2 namn där det har funnits någon sorts vilket man trodde när man kom hit skulle visa sig att det var en tydlig korruption, att det har funnits en idé att det här har gjorts inte av ideologiska skäl utan för att kunna berika sig. Och det har inte jag sett att ni har påvisat här, men jag är nyfiken på att höra om ni kan prata lite mer kring det. Sten får ordet direkt där. Ja, alltså i min inledning så tog jag bara några exempel, några namn. I rapporten så finns det många namn, betydligt fler än vad jag nämnde. Och, för det var ogörligt att på en kvart att dra alla namn. Men sen, jag tror alltså att det har varit en ärlig politisk vilja att man ville genom privatiseringen och konkurrensen och så vidare få fram de här positiva effekterna. Man trodde på detta. Man har inte varit ute efter att sko privatpersoner, det har inte varit något syfte. Däremot har det skett. Alltså Serafen som är det mest tydliga exemplet. När man medvetet säljer en sån vård,
vad heter det? Vårdcentral, ja. Till det låga priset. Då, där är man ute på gränserna. Det kan vara en viktig distinktion också. Jag tror inte att det någonstans i rapporten finns en anklagelse om korruption. För det skulle vara en väldigt allvarlig anklagelse. Ja. Däremot tror jag att det Sten säger som sammanfattning. Ambitionen var politisk, syftet blev, eller så här, effekten blev inte korruption, utan att ett antal personer bildade ett välfärdsindustriellt komplex. Så. Jag tror man måste läsa rapporten i sin helhet för att liksom se helheten i det resonemanget också. Då har vi en fråga där. Ja, Håkan Eriksson, ledarskribent. Är inte ett av skälen till att det har kunnat blivit så här att helt enkelt Socialdemokraterna har inte varit emot det? De har, det är ju flera namn i rapporten som tillhör socialdemokratin som både har stött och berikat sig på det här välfärdsbolagen. Och idag är det väl, ja, vad vill Socialdemokraterna egentligen? Det är väl en av de starkt bidragande orsakerna, förutom naturligtvis har Moderaterna varit bäst på att tjäna pengar på det. Intressant kommentar, Håkan, tycker jag. Jag känner Håkan för han är gotlänning, så därför vill lite namn här med varandra. Nej, men det är som jag nämnde också, att ett av stora problemen var att sossarna har framstått som systemförsvarare, och Moderaterna, liksom, om man pratar på politisk nivå, så har varit väldigt skickliga på att använda just den akilleshälen. Alltså man har inte haft svar, liksom, att kunna säga så här, jo, men vi vill ha en stor välfärd, liksom, men samtidigt så pratar man om den lilla människan, och det har gjorts på ett skickligt sätt, samtidigt som flera socialdemokrater, tunga namn, har varit ute och varit pådrivande i debatten, och det hade gjort det väldigt svårt för Socialdemokraterna att liksom ha en gemensam opinion faktiskt. Och de nämns också i rapporten. Mm-hmm. Sten? Jo, det fria valet av skola till exempel var ju väldigt populärt. Det var en riktig framgångsreform för de borgerliga. I det läget så vågade inte, eller kunde inte, eller klarade inte socialdemokratin att säga nej till detta, även om många nog såg riskerna med det. Utan man valde att ligga lågt, och sen gick man med. Och sen finns det, som jag har skrivit i rapporten, ett antal ledande företrädare som har varit med på vagnen. Och det gör det ju naturligtvis svårare för socialdemokratin att vara tydlig och klar i den här frågan. Och det är väl först nu som man börjar inse att den här, ska jag säga, det som har varit en framgångsfråga för alliansen håller på att svänga och bli ett sänke för dem. För det är där vi hamnar senaste året. Att den här frågan har börjat svänga. Och då gäller det för socialdemokratin också att börja svänga, tycker jag. Det var någon mer som begärde ord här. Ja, där. Hej, tack för en intressant rapport. Alexander från Companion, kooperativ utveckling. Det har diskuterats en del kring problematiken med det här. Men jag tänker också på de förslagen som finns från Socialdemokraterna, Vänsterpartiet och Miljöpartiet. Vad anser ni om dem? Och tror ni då också att man kommer möjliggöra det här som man ville från början, med idéburna verksamheter som verkar inom välfärden? Vad tror ni om det? Det är en... Det finns ju ingen representant från Socialdemokraterna här. Så nej, så, precis. Nej, alltså de försöker man sätta hit, så man vill inte skämma liksom en del väljare. Så att det är väl ett generellt problem här vad man tänker göra, och det får de svara på. Och jag tycker att man pressar nu Socialdemokraterna allt mer i den frågan. Men det är en annan sak också man måste också prata om, och det är ju konkurrenslagstiftningen och EU-nivå. Alltså det finns länder, eller så här, de borgerliga hänvisar alltid till EU-lagstiftningen, att använda med konkurrensutsättning och så vidare. Men det finns faktiskt en del länder som har vunnit i EU-domstolen, som har kunnat liksom, som har skapat mer liksom socialt vänliga regelverk faktiskt genom att vara pådriven, och det här har inte Sverige utnyttjat, så att Sverige ligger liksom ganska lågt vad gäller alltså att driva fall i EU-domstolen. Så att det finns ju också problem med på EU-nivå också. Men
SHR tycker inte jag något starkt förslag, varken vad gäller nationell nivå eller vad man tänker göra på EU-nivå. Jag tror att valfriheten måste vara kvar i någon form. Men att den stora motorn i dagens skolvalfrihet är aktiebolagen. De tjänar pengar på att segregera skola. Om de ska få vinst i en skola så måste de ha låg lärartäthet. Det endast då de kan få pengar över till vinst. Och bra kvalitet med låg lärartäthet är en svår kombination. Och den får man genom att ha ett urval av elever som har välutbildade föräldrar. Alltså ska det bli vinst så krävs det en segregerad skola. Och de står för 80% av privata alternativen i skolsektorn idag. Så att avvecklar man det som jag tycker man ska göra då, för att aktiebolagen hör inte hemma i skolan. Så har man kvar en ideell sektor som de har skött sig på ett bra sätt tycker jag. Så att om det var det du frågade efter så är min ståndpunkt där. Men är inte just valfriheten den svåra frågan här? Ja. Därför att skälet till att man en gång gick med på det var att det fanns ett väldigt starkt opinionsstöd för ökad valfrihet i välfärden. Och sen öppnade man flaskan och sen så välde någonting ut som man kanske delvis tappade kontrollen över. Det måste väl ändå vara en av de kärva punkterna. Jo, det är mycket alldeles rätt. Ska man göra det här så måste man göra som jag sa för se till att alla skolor är bra skolor. Det får inte finnas en dålig kommunalskola. Alltså. Då funkar inte ett återtåg och få in anden i flaskan. Mm. Fler frågor? Där nere har vi en. Ja. Hej, jag heter Åsa Storm, kommer från Stormtrivs i Jönköping och är del i välfärdens grupp 8. Ni pratar om att vi har inte bidragit med någonting på den marknaden, på den privata. Men alla som har valt oss, i Jönköping hade 25% av de äldre som har valt ett annat alternativ än kommunen. Och jag ser oss faktiskt som ett komplement till kommunen. Jag tror att vi har faktiskt fått både kommunal skola, landstingsdriven och vård, alltså vårdcentralen, att bli bättre, för alla behöver konkurrens. Så detta har bidragit till att de blivit bättre också. Och därför tror jag att vi behövs. Och vad ska vi göra med alla våra som har valt oss? Ska vi inte få finnas kvar? Vad tycker ni där? Mm. Det är ju frågan om nästa steg då. Mm. Ja, alltså i grunden handlar det om vad ska vi göra med våra skattepengar, våra gemensamma skattepengar. Det är där frågan går tillbaka till. Alltså att organisera olika former av vård. Det finns ju olika liksom, personer som tittar på hur det skulle kunna se ut. Men återigen, det är alltid de här liksom, fina alternativen som lyfts fram. Och, ja, det är klart de ska få finnas. Och det är de som man har använt i opinionen. Men det är inte där de stora problemen är. Alltså, det är ju vad är det, 50% av äldreomsorgen drivs av två stora giganter. Så att, men det är fortfarande av de två största, Attendo och Carema, eller vad de kallar sig nu för tiden, vårdag. Det är ett faktum. Så att man använder liksom återigen de här liksom små verksamheterna för att driva igenom. Men det är de stora faktiskt som har varit vinnarna, i alla fall inom äldreomsorgen. Sten, vad säger du? Jo, det har inte blivit någon högre kvalitet. Den forskning som finns kan inte visa på att de här kvalitetshöjningarna som man sa skulle inträffa, de har inte inträffat faktiskt. Och sen är ju verksamheten är till för barnen, för eleverna, för de äldre och så vidare, vad det nu handlar om. Den är ju inte till för företagen. Det är ju inte deras intressen som gör att vi sätter av offentliga skattemedel för att göra en skola till exempel. Utan det är ju för att barnen i skolan, eleverna i skolan, ska få en bra verksamhet. Och skruvar man tillbaka det här så är det klart det behövs fler lärare då. Fler anställda i vården. Det blir ju inte sämre för det för att man byter huvudman. Utan enligt min uppfattning blir det bättre. Okej hörni, vi kan ta en fråga till, sen är det dags att avrunda lite. Ja, men vi har också Peters fråga kvar och lyfta fram, men den passar lite som en avrundning. Ja. Jag vill bara säga, det här är ju intressant, det här ni tar upp med de små företagen och de stora koncernerna. Någon av er nämnde ju här Engelska skolan i Stockholm, och de har ju sålt den nu, eller den här kvinnan och mannen har sålt Engelska skolan till ett riskkapitalbolag, ett amerikanskt.
Och då visade det sig att redan efter ett år så sjunker kvaliteten i skolan. Och det får följder för föräldrar och alla givetvis. Så att det här måste man ju självklart skärpa lagstiftningen på något sätt. Att få till, i Stockholm kanske det är omöjligt, men hur ser ni på att man i kommunerna kan man ju skriva in policy att vi accepterar inte riskkapitalbolag inom skola, förskola, omsorg. Hur ser ni på det som framtidsförhoppning? Det var väl lite det du var inne på, Sommar, att det faktiskt finns möjligheter att göra sådana tillägg. Alltså det har funnits länder där man har sett att man har kunnat driva just lagstiftningen på EU-nivå åt ett annat håll faktiskt, där man kunnat ställa fler sociala krav. Till exempel är det någon kommun i norr där man som vann när man det var något krav i upphandling av mat, alltså det skulle vara kravmärkt eller någonting sånt. Så det finns ju sådana vinster. Men det finns inget intresse hos den nuvarande regeringen, så är det ju. Så att jag hoppas exempel på en rödgrön regering som driver frågorna. Sen är jag glad när jag hör också Sten prata här nu, för att det är just, vi måste hela tiden gå tillbaka till vad är syftet? Det här är faktiskt medborgarnas pengar. Det är våra skattepengar. Vi har rätt att ställa krav. Vi har rätt att ifrågasätta ett system som inte fungerar. Och att hela tiden gå tillbaka till vem är det som är i centrum? Jo, det är de äldre inom äldreomsorgen. Det är barnen i skolan. Jag är ledsen, men det är så vi måste börja prata. Liksom. Och det, ja, så det är glädjande att höra en annan ton här idag. Och det, ja. Just där man sätter den lilla människan. Och just därför säger så här, men det här funkar inte, för att det har visat sig inte riktigt passa liksom, de som verksamheterna berör. Jag tror det är väldigt svårt att göra olika regler för olika sorters aktiebolag. Utan det där, de håller på att titta på det om de kan göra det, men det återstår att se. Jag tror att aktiebolag överhuvudtaget inte hör hemma i välfärden. Men det är min åsikt. Det är också väldigt lätt att kringgå sådana regelverk som man gör där. Då startar de ett annat företag som hyr ut lokalerna eller som hyr ut datorerna till skolan eller och så vidare och så vidare. Det går hur lätt som helst att kringgå. Är det inte ändå ett pedagogiskt dilemma, för att knyta lite till den frågan som ställdes där uppifrån om äldreboendet, att ett av problemen, inte minst inom skolan, det är ju att väldigt många av de som väljer ett aktiebolag, skolan som alternativ, upplever att den är bättre än den de lämnar. Och problemet är att den de lämnar blir ytterligare lite sämre av det här systemet. Så att man ser liksom kvalitetseffekterna på lite olika håll. Och det blir en liksom diskrepans i hur väljarna, medborgarna uppfattar utvecklingen. Och det håller jag med om. Det här är en jättesvår fråga. Som du sa, om man släppt ut anden ur flaskan så är det väldigt svårt att få den tillbaka igen. Mm. Och var och en ser ju till sig själv. Jag är rädd om mina barn, de ska gå en bra skola. Och vet jag att den skolan där de blir placerade är en skola som är fullständigt på väg i utförsbacken. Det är klart att jag vill inte ha mina barn där. Så att det enda är att göra en kraftfull satsning under en övergångsperiod där man verkligen ser till att alla skolor blir bra. Det ska inte vara en enda skola i Sverige som tillåts sjunka ner i det här systemet som det är. För som jag sa, det här systemet driver ner skolor neråt. Mm. Okay. Bra. Peter Perssons fråga då. Den här bredare strategin. Ser ni en sån bredare strategi? Där jag kommer inte ihåg vad nästa steg var som du beskrev. Men det är ju den privata finansieringen. Just det, att man sen kommer införa tillägg. Peje Emilsson var inne på det i sitt nya äldrevårdsbolag bland annat. Ja, att man visst skulle kunna köpa sig bättre tjänster som gammal. Och det börjar ju så här lite smått redan. Alltså att man kan köpa lite extra fika. Man kan köpa lite extra städning till julen och sådär. Och det gör bara så ont när man hör om sådana exempel. Att om man har liksom gamla en korridor och så har någon en familj det är lite bättre ställt och så får den lite extra fika och så får inte den andra det. Ja, det kanske inte har med vården att göra, men det är klart att det har med människors välmående och hälsa att göra och att synen på jämlikhet. Så att det har börjat smått, kanske inte direkt just inom liksom vården, men
just det här runt omkring tjänsterna och i skolan med läxrut och så vidare. Alltså det, är liksom, det runt omkring har ju redan börjat så att säga. Och för att komma ner till välfärdens kärna och allt annat ska vi betala för. Liksom. Mm. Jag delar också analysen. Det finns ju tydliga sådana tecken och har funnits ett antal år. Så att det är alldeles korrekt. Men frågan är om det inte har kommit av sig lite. Att det senaste året tycker jag, som jag sa förut, jag håller på att svänga i den här frågan. Svenska folket är inte alls så positiva till det här längre. Så att det finns hopp, tycker jag. Mm. Tack hörni, tack så mycket till panelen och tack till er i publiken som var här. Om ni är intresserade av tidskriften Tiden så får ni väldigt gärna prenumerera på den. Det kan ni säkert få hjälp med vid dörren där borta. Och följ gärna vår verksamhet i realtid eller på nätet. Tack så mycket. Tack.